ska vi till mormor och morfars grav och tända ljus. Lockarna höll över natten. Yay! Så, ja, nu ska vi ut. Flawless. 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 Yay! Men har du en ny kamera? Nej, det har jag inte. Jag tyckte du skulle köpa den, eller? Nej, men det här är min gamla kamera. Ja, och köpte den ny? Nej, jag har inte gjort den. Fast det är inte du har gjort att du köpte en ny kamera. Det är väldigt kallt, men det är väldigt vackert nu, ser ni? Jättefint. Men nu ska vi tända ljus på mormor och morfars grav. Här är gamla Uppsala kyrka. Fint, eller hur? Jättefint. Wow. Jag gillar det här vädret när det är såhär klarblå himmel och snö. Oj, vad min näsa såg röd ut. Vackert. Jag ska sminka mig sen i alla fall. Så det är lugnt. Fina skor du har, Alice. Jag vet. Du vet, wow. Kaxitjej.se. Oh, det är snö. Vad gör du? Vågar vi gå där? Oh shit, vågar vi? Okej. Vem har tänt ett ljus redan? Det var en okänd som har gjort det. En okänd, nej. Vad fint. Jättefint. Hej far. Nej, nu säger jag farmor. Hej mormor och morfar. Hej hej. Nu ska vi gå och fika. Gud vad vit jag. Nu ska vi fika på Odinsborg. Ett café här. Ja, jag också. Jag är kaffesugen och fikasugen. Va? Ja, jag sa gott nytt till mormor och morfar. Åh, oh, men kul, jättekul. Ah, ja, nu ska vi... Gud vad de hade älskat er. Mm. Tror du det? Jag går inte på graven. Men, jag går inte på graven. Nej. Då vet jag, jättegod. Ja. Vilka ville ni ta? Jag ville att någon skulle dela den med mig, för den är så stor. Men då kan du... Vi gör hallonpaj. Nu har vi fika här. Vad du, Alice? Hallonpaj. Gott. Vad är det i den där? Kaffe. Aha. De blev inte morgon med. De sa att då är folk. Ja, det är klart. Mysigt. Mm. Jag är så taggad. Jag är så taggad. Kolla vad fin. Skaldjur. Och nu ska det här fejset bli fixat. It really needs it. Ah, I'm so taggad. Yay! Den här ska in i ugnen så här nachochips med lite tacosås och ost på. Det blir så gott, jag lovar. Nu ska jag försöka mig få på dessa. Det där blir en väldigt stor utmaning för... Ja, ah, det är så svårt. Vad tycker du om maten? Wow! Som pappa har fiskat. Gott, gott. Mums! Mm. Han kommer i rummet igen. Kan jag kolla på det här? Och det vill vi inte, för man blir magsjuka. Nu ska man mat. Jossan, Alice, ni kan få min krabbklo. Okej, alltså. Gårdagen.
Fan, vilken rolig kväll det var. Alltså, shit. Jag filmade inte så mycket på kvällen, för det var liksom ingenting att filma direkt. Men jag kan visa min My Story sen. Håret är kvar. Jag är kvar. Och det är nytt år. Yes. Nu taggar vi till det här året, tycker jag. Jag är så himla trött. Jag tror jag somnade vid 5. Så jag har fått typ 4-5 timmar sen. Ah, det är lov, som tur är. Annars hade jag inte fallat. Gud, oj. Vad gud. Oh my god. Okej. Gud, så trött jag sett. Wow. Yay. Ah, ja. Hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Och då får ni göra en tumme upp. Så vet jag det till nästa gång. Annars så hörs vi i nästa vlogg eller video. Puss och kram. Nu ska vi kolla igenom gårdagens Snapchat. Oj, det var inget kul. Ja, men det här går ju jättebra. Ser ni vad fint? Naturligt. Is it too late now to say sorry? Alltså min röst. Oh my god. Ja. Oj, vänta ni. Och sen, oj, där är jag. Och så kan ni följa min Snapchat, Josefine Olsson med S på slutet. Alltså, herregud!